Det är lite krasslig och vi kör ju med breda marginaler i de här frågorna alltid, därför att vi är så tajt tillsammans så att man inte smittar någon annan. Så att Ludde är kvar på hotellet, så hoppas jag att han pignar till här. Hur ofta testas ni i den här bubblan? Det här är ingen testning med covid det här, utan det är annat. Men vi testades när vi anslöt, så testades när vi gick in i bubblan. Sen har vi inte haft något mer test mer än de som är, om det var någon som testades igår som var ovax, ja, jag kan inte. Men vi testades när vi kom in i söndags och måndags. Men om han har symptom så testas han inte nu? Jo, han testas i så fall, men inte den typen av symptom. Man kan väl säga att det är ingen covidfråga så att säga, utan han är krasslig. I övrigt fick vi ett meddelande igår inför er träning att både Daniel Sundgren och Marcus Danielsson inte var med. Hur är status på dem idag? Status är att de var med här idag. Så att det är mycket bättre helt enkelt.